race day. Yes. Ja, det är warm up, det är kallt som fan. Ja, det är publikfest här, så det ska bli riktigt kul. Det är så himla kul att se så mycket folk ute och kolla på det vi älskar. Så, det ska bli, nu får vi ge igen. Tjena Lästrup, alla Lästrup Racing fans. Racet på Mantorp kommer att komma alldeles strax. Andreas Wernersson står i pole position och jag har inside-källor på att han ska vinna hela skiten idag. Han är lite långt från titeln, men vad fan, vi är på Mantorp och allt kan hända. Idag vinner Lästrup Racing minst ett hit på Mantorp. Ja, precis. Vi startade från pool där och var länge i ledningen, men tyvärr då så gjorde han lite miss efter rakan, så jag var tvungen att släppa Robban förbi mig. Sen i samma vevare så kom Johan upp till snabbt, så jag var ner på tredje plats ett tag i racet, men tyckte jag började bita ifrån igen där mitt i racet och kunde avancera förbi Dahlgren igen efter rakan, så att tog en liten revansch där. Så det var två i mål och vi får vara nöjda, men det är aldrig kul att tappa en placering. Race 2 från 10:e rutan. Ja, precis. Jo, där är målsättningen att avancera. Vi ska ju, mycket kan hända nu på sista racet, så en pallplats det tror jag inte, utom den som vi satsar på. Vilket race? Ja, det var helt otroligt. Tappade i starten och trodde inte alls att jag skulle ha speeden till det. Men sen så fick vi in däcken och bilen i rätt fönster och då funkade. Och vi var riktigt snabba. Så jag tror jag hade lite problem med att komma om Mattias. Jag tog mig om en gång och sen tog han sig om mig en gång till. Så fick jag ta mig en gång till. Och sen var det ju PVR, men de körde sjukt taktiskt så jag kom aldrig riktigt om det. Men annars var det ju skitbra. Vinst i JSM i racet och du startar två i nästa race. Ja, vi får se. En vinst till hade inte varit dåligt alls, så det ska vi sikta på. Det är svårt att summera ett race som innehöll ungefär allt. Jag kan ju säga så här att mästerskapstabellen är ju mer spännande än någonsin. Johan leder och Andreas har god chans att bli trea i mästerskapet. Men det finns några kupare från Seat som inte är jätteimponerade av Lästrup Racing just nu. Men jag tror att det bara är positivt för både mästerskapet, för racen och för allting här på Mantorp Park. För att äntligen så skaver det lite i STCC och det är så här det ska vara. Jag håller alltid med Robin när han säger kloka saker. Men jag vill lyfta Oliver. Jag är så jäkla glad för sättet Oliver körde det här racet på. Det här var grymt. Jag sa till Oliver, jag har inte sett alla hans race han har kört. Men det här var det bästa racet jag sett honom köra. Så att nu ser man riktigt fram emot race 2 när han startar 2. Det här kan bli bra. Shit happen, skit helvete! Jävla skit Oliver. Nej, jag vet inte, jag har inte så mycket att säga, men det... Det är väl sånt som en racing, men det är synd att det ska hända nu, när man startar 2 år, så jag har inte så mycket mer att säga. Ja, då är vi hemma efter sista racet i STCC 2018. Det var en ganska bra helg för oss på Mantorp. Vi tog en andra plats med Wernersson i race 1. Oliver gjorde en otrolig uppkörning från 11:e plats till 6:e. Hade otroligt bra tider. Race 2 skulle Oliver starta 2:a. Men tyvärr så fick vi ett problem med växellådan helt plötsligt. Inte så mycket vi kunde göra åt, tyvärr. Jäkligt irriterande där Oliver fightade som totalseger i JSM. Andreas gjorde ett kanonbra race 2, fightade som tredjeplatsen, men vi slutade 4 i racet och därmed 4 i mästerskapet. Så nu
laddar vi om. Vår säsong är inte riktigt slut än. Vi ska till Spa och köra 12 timmars race om några veckor och sen till USA och köra ett 24 timmars race. Så overall är vi jäkligt nöjda. Det är kul att fightas med toppen i mästerskapet. Och vi ska ladda om i vinter sen och komma tillbaks ännu starkare. Så nu laddar vi för långlopp.